Leksands värvning av tränaren Björn Hellqvist från Modo var en av vårens största snackisar. Nu har krutröken lagt sig och i Dalarna hoppas man att Hellqvist ska vara den långsiktiga lösningen för att bli ett stabilt SHL-lag. Stommen i truppen är densamma som i fjol och i år gäller det att de meriterade spelarna börjar prestera. Den amerikanska backen Matt Cato har spetsat till backuppsättningen och framåt finns stora förhoppningar på Peter Cehlárik som är tillbaka i svensk hockey. I always try to put a lot of pressure on myself anywhere I play, but it's going to be a bit different role for me, obviously playing that much minutes on the ice, and I'll just gonna try to stay consistent and bring it every night and do my best. Jag tror att vi har många spelare kvar från förra året och tycker att vi hade ett bra lag förra året och så att många kanske har hittat mer rätt och hittat hem på något sätt, att man känner sig mer trygg i miljön och van i miljön. Det är inte så mycket nytt för alla. Det jag är ute efter är modiga spelare som tävlar varje sekund man är ute på isen. Nu vågar vi spela en rätt så puckinnehavsrik ishockey. Vi har bra aktivitet på spelarna. Vi börjar hitta rätt positioner i spelet utan puck. Så det vi behöver fila bort är väl alla utvisningar, men jag tror vi är nog inte ensamma i hockeysverige om det. Det är klart att vi har högre förhoppningar och högre tro på gruppen än att vi inte ska komma sist. Men resultatet vill vi såklart ska vara bättre än att bara undvika kval. Leksand, har det hänt en hel del i, Staffan, eller hur? Otroligt svårtippat lag, känner jag. Det här känns som ett lag som kan hamna lite högre upp. Väldigt svårtippat. De har en första line i år med Cehlárik, Camper och Hrivík som jag tror kommer att vara ruskigt bra, med Keita som kommer vara i backposition där i powerplay. Det känns som att det finns en uppsida här. Målvaktssidan, försvarssidan, jag är inte helt övertygad där, men mål kommer de att göra. Jag tänker det är en uppgradering, tror jag de flesta tycker, jämfört med fjol när de var näst sist. Men ni tror inte att det liksom lyfter så pass mycket ändå då? Ja, men att Thomas Johansson går så här hårt efter Björn Hellqvist, det tyder ju på att det här är rätt man för det här jobbet, tycker då Tjome. Jag tror att jag gillar Björn, jag tror att han kommer göra ett jättebra jobb. Jag tror att det kommer ta tid, men jag gillar ändå draget man gör här. Ja, framförallt så spelar alla ära, men det handlar alltså i det här fallet ett ledarskap. Så du har inte haft det i den utsträckningen de senaste åren. Det har varit tillfälliga lösningar, de kanske man har fått bura en säsong för länge. Med Björn vet man att okej, det är han som ska leda oss in i framtiden. Då kommer det bli en tydligare röd tråd i sättet som Leksand vill spela hockey också. Jag tror också att, som Staffan var inne på, just defensiven, det är ett frågetecken. Men Björn har ett system alltså, som han har implementerat i Malmö, i Oskarshamn, i Modo, som har liksom kalibrerat. Så jag tror att Leksand har alla förutsättningar att undvika kval. Och kanske, okay. jag skulle nog kunna säga att de kan ha väldigt stor chans att gå till slutspel också. Jag tycker att man har bra forwardsuppsättning, tre kedjor och en fjärde kedja med Martin Karlsson och Knut, som vi vet är jättebra i den aspekten. Så att Leksand ser intressant ut. Spännande att se vart säsongen tar vägen då för Dalagänget.
Gunnarsson med längre räckvidd tar vägen runt där. Gunnarsson kommer långt. Gunnarsson, Gunnarsson, Gunnarsson! Ja, men titta på det där då! Tillbaka till Ribic, Larek. Och pucken ligger på mållinjen och i mål till slut. Get a good feeling, yeah. Get a feeling I never, never, never knew I had to go. Vilken räddning från Roger! Gustafsson går omkull. Får inte någon utvisning med sig. Zachrisson! Den som plockar upp med farlig skridskåkning. Han med sig Knut i spelvändning och så fram och Knut! Ja! Ett moment är ute nu och så vänder det igen. För Rivik den här gången. Rivik! Och då kommer också ledningsmålet Leksand. Marek Rivik med 47 sekunder kvar av andra perioden. Kvitteringen som Leksand jagar. Och mål! Vad är det för ett avslut? Det måste vara styrning upp. För ja, det är det. Small upp i kryssribban där. Och så ligger den framför. Och mål! Det är Patrik Zachrisson som ger Leksand ledningen efter bra förarbete av Oskar Lang. 2 minuter kvar av första perioden och Zachrisson är målskytt. I spelvändning, Zedarek är det som följer med, Marek Rivik.
Cehlárik tillbaka. Oj, vad fint spelat! Oj, vilket mål! Fick höjer klubban, skjuter returen! Han rör i mål! Han släpper vidare för Fredrik Forsberg som nyper till. Och vilket skott han drar på. Fredrik Forsberg som bara nyper till över plockhandsken på Niklas Lundström. Lang trampar mot mål. Lang kommer igenom och gör mål. Johnson tillbaka på Howden som får den här chansen. Och vilken räddning av Janne Juvonen. Juvonen igen. Vilken match han gör. En tid har halvvägs runnit ut. Och våren blir sån i tur. Och vi har sett allting förut. Det som gör sin första straffläggning under säsongen. Så låt det bli ett lyckligt slut. Och det finns sina vackra soldater. Så för dig och för fallna kamrater. Söker Carter Ashton. När vi står här och vi blöder oss här. Och då är det ytterligare ett Leksands mål. Och frågan är om inte en styrning på Carter Ashton. Annelöv istället. Och då kommer 4-0 från Jonas Annelöv. Vi gör allt vi begär. Och vi är bröder och ingen annan. Lite fin passning Nikoja med friläge mot landsmannen som dubbelräddar. Kolla Janne Juvonens aktion.